Hur applicerar vi behandlingen av ARDS till covid-19-pandemin som vid dagens datum bara pågått i ett par månader? Behandlingsstrategierna uppdateras dagligen allt eftersom vi lär oss mer och det finns inga stora kontrollerade studier. Men erfarenheter främst från Italien, Storbritannien och USA tyder på att bukläge är en viktig del i behandlingen. För att bu buklägesbehandling ska vara effektivt måste vi välja rätt patient vid rätt tillfälle. En patient som blir aktuell för bukläge har alltid svår andningsvikt. Man ska överväga bukläge vid svåra syresättningsproblem med en PF-kvot på 15-20 eller lägre. Men först måste man förstås uttömma alla möjligheter att optimera respiratorinställningarna i ryggläge. Till exempel med tillräckligt högt pip. Om inte det hjälper och man har högt syrgasbehov kan bukläge övervägas. Det kräver en stor arbetsinsats att vända patienter så det måste vara värt det. Vanligtvis ska man inte vänta för länge. Ju tidigare i förloppet desto större vinst ser man. Men här kan på covid 19 pneumoni skilja sig en del. Det finns indikation på att vi inte ska vända alla covid-19-patienter med en PF-kvot på 15 till 20. Det har föreslagits att det kan finnas subtyper eller fenotyper av covid-19-pneumoni med mer eller mindre inslag av typisk ARDS. Det här blir tydligt om man jämför dessa CT-bilder. H-fenotypen liknar i hög grad vanlig ARDS och man har sannolikt mycket god effekt av buklägesbehandling. L-fenotypen däremot kan trots lika dålig syresättning och PF-kvot har både mer normal CT-bild, mer normal lungmekanik och svarar sämre på bukläge även om det kan användas som rescue -behandling. Möjligen är dessa fenotyper bara olika delar av samma sjukdomsförlopp. CT kan hjälpa oss att skilja typerna åt men det kommer att vara svårt att göra på alla. Bedside-röntgen, respiratorinställningar och värden samt ultraljud kan vara mycket värdefullt för att välja rätt patienter. Patienterna kommer att behöva ligga länge i bukläge. Gärna 16 timmar per dygn. Och då från klockan 16 på eftermiddagen till 8 nästa morgon. Om rutinerna på avdelningen tillåter det. Den vanligaste komplikationen för patienten är trycksår. Ofta i ansikte och på bröstkorg eller höfter. Det är viktigt att vända huvudet och justera armar och ben minst varannan timme. Till och med oftare vid behov. Nästan alltid behöver behandlingen upprepas flera nätter i rad. Det är väldigt personalkrävande att vända en sövd och intuberad svårt sjuk IVA-patient på ett säkert sätt. Och det kräver i regel minst fem personer fler om det är en stor och tung patient. Det är tydligt att det här är av stor betydelse. Lång tid, 16 timmar, kanske tidigt i förloppet och ofta upprepat. Innan vi lägger patienten i bukläge så måste vi eh, gå igenom om det finns några kontraindikationer. De kan vara absoluta, till exempel spinal instabilitet eller relativa. Titta i pm -et. Gå också igenom checklistan innan ni vänder. Förbered utrustningen och om du inte har gjort det förut Kolla gärna instruktionsfilmen på hur det går till innan du jobbar. Mycket tyder på att bukläge är en viktig del av behandling av de sjukaste covid-19 patienterna. Det innebär att du som tittar kan behöva ta initiativ till eller vara med vid dessa vändningar. De är tunga och personalkrävande men det kan göra hela skillnaden för våra patienter och därmed rädda liv.